Nektargalan startade 1997 som ett treårigt pilotprojekt med pengar från Wallenbergstiftelsen. Att vara mentor på Nektargalan innebär att man träffar ett barn eller en ungdom på någon av grundskolorna i Malmö en gång i veckan och hittar på olika aktiviteter. Nektargalan finns numera vid 24 olika platser runt om i Europa och vi har även en i Afrika. Vi är ju runt 70 stycken som är mentorer och som har mentorsbarn runt om i Malmö. Och det är 4 eller 5 grundskolor i Malmö som samarbetar med universitetet. Jag tycker att det är kul att vara med i Nektargalan eftersom att man inte behöver sitta hemma eller bara gå på någon sport under fritiden utan man också kan göra annat med någon annan vuxen. Det vi vill uppnå med Nektargalan mentorsverksamhet är ju naturligtvis att bredda rekryteringen och inkluderingen på våra universitet och högskolor. Att fler ska få den här möjligheten att veta att universitet och högskolor finns. Och det får de ju oftast genom mentorn. Mentorn är ju den som kan berätta för barnet att det handlar inte om anlag, det handlar om attityder och att du kan också någon gång i framtiden. Jag skulle rekommendera Anna att bli en mentor i Nektargalan för att både att det ger väldigt mycket nya perspektiv och sen ja, men att få lära känna, man får en ny vän på ett sätt, och vara vän med ett barn eller få den slags relationen med någon som är så mycket yngre ger väldigt mycket glädje och man får lära känna nya sidor av sig själv och nya delar av Malmö. Så vet jag att det är många som säger att de får, man gör andra saker än vad man annars hade gjort. Det är väldigt kul. Jag tror att framgångsfaktorerna med Nektargalan är de strikta ramarna. Alltså att det finns ett väldigt väl utarbetat program. Både hur man rekryterar, hur man matchar, hur man utbildar. Och att det finns en tydlig början och slut. Och det är det som också utvärdering har visat runt om i Europa. När de har gjort sina utvärderingar, att ramarna har varit till mycket stor hjälp. Det roliga är med att träffa Johanna är att hon kommer alltid på med konstiga idéer och varje konstig idé tycker jag blir rolig när vi väl gör den. När jag för några år sedan var i Bryssel och föreläste så var det en man där som var föreståndare för ett EU-kontor som sa efter att han hade lyssnat: Nightingale is simple but brilliant. Och jag måste säga, jag tycker faktiskt att det är 2 människor möts. Det händer någonting i det mötet. Det är briljant.